En last bil väger totalt 14,4 ton med 2,1 kubikmeter grus och 19,5 ton med 5,1 kubikmeter grus. Skrivformen för Y, eller totalvikten i ton, när bilen är lastad med X kubikmeter grus. Så vi måste ha Y är lika med KX och därmed M. Med dessa två punkter, vi har punkt 2,1 och 14,4. Och den andra punkten är 5,1 och 19,5. Så, först vi letar efter K. Så är det K är 19,5, subtraherar med 14,4, dividerar med 5,1, subtraherar med 2,1. Så är det 5. 5,1 dividerar med 3. Så har vi 1,7. Så har vi 1,7 ton. Inte tom. Ton. Per kubikmeter betyder det. Nu ska vi leta efter när den lastbilen är tom. Så har vi. Vi kan börja med den här punkten. Har vi 14,4 är lika med 1,7 multiplicerar med 2,1 adderar med m. Så 14,4 är lika med 1,7 multiplicerar med 2,1. Så har vi 3,57 adderar med m. Subtraherar vi båda led med 3,57. Så har vi m är lika med, där den här, 14,4 subtraherar med 3,57. Så får vi 10,83 ton när den är tom. Tom. Okej. Okay. Så har vi Y är lika med 1,7 X addera med 10,83. Lastbilen tål 9 ton last. Kan den ta 6,5 kubikmeter grus på en gång? Motivera står där också. Vi kan väl titta. Så om jag skulle ha 6,5 kubikmeter last multiplicera med 1,7. Det är ju 1,7 varje kubikmeter. Ett ton då. Så har vi 6,5 multiplicera med 1,7. Så ser vi att vi har 11, det här är ju ton per kubikmeter. 11,5 ton. Det betyder att den klarar inte sig därför att lastbilen tål bara 9 ton last. Så vill man veta hur många behöver man lasta för att det blir bara 9 ton last så kan man räkna. 1,7 x är lika med 9. Så vi ser att
hur många kan du lasta i den här lastbilen då?